Då har jag en ny scen här som jag tänkte visa för att demonstrera ytterligare ett par kommandon. Det är inget märkligt med den här scenen alls. Jag har, om vi tittar ner på tidslinjen, så har jag tre stycken lager. Ett med mina actions på, alltså där jag har min kod. Ett lager med mina knappar. Och ett lager som har döpt till bilder i det här fallet. Det här är då ett mycket, mycket enkelt bildspel. Om jag drar tidslinjen fram och tillbaka här, så kan jag se att jag har lagt in tre bilder på varsin keyframe i bildlagret. Däremot, actions och knappar har en keyframe precis i början och den sträcker sig i det här fallet över hela tidslinjen. Mina knappar här, höger och vänsterpilen, har jag gjort till, från början var det vanliga PNG-bilder som jag importerat, och sen har jag då konverterat dem till knappsymboler. Jag har gett dem instansnamn som vi kan se uppe i Properties-rutan. Inget nytt, utan det har ni sett tidigare ett antal gånger nu redan. Och tanken är, när jag klickar på den här knappen så ska jag röra mig ett steg åt höger på tidslinjen, och när jag klickar på vänsterknappen så ska jag röra mig ett steg åt vänster på tidslinjen. Tittar jag då på mina actions så har jag förberett lite grann. Och jag väljer rätt frame, så jag har min kod. Och i det här fallet så har jag inlett med att skriva ett stopp. För hade jag inte gjort det så hade filmen bara börjat rotera med en gång. Och bilderna hade bara blixtrat förbi jättefort. Men nu har jag skrivit stopp här uppe, alltså stannar jag filmen när jag så här kör igång den. Och jag stannar tidslinjen när filmen startas. Ni förstår. Sen, om vi kollar på de två nästa raderna, de känner ni igen vid det här lagret. Knappens instansnamn, punkt add event listener, mouse event, punkt klick. Och sen har jag valt att döpa mina åtgärder till go right och go left. Och sen har jag kopierat in mina funktioner eller mina åtgärder. Jag har bara inte fyllt i koden här innanför målsvingarna. Det tänkte jag vi skulle göra nu tillsammans. Go right är att gå till höger på tidslinjen. Och då finns det ett mycket enkelt kommando som heter next frame. Och den hoppar fram en bildruta på tidslinjen och sen stannar den. Och det finns sen också en motsvarande kommando som heter prev frame, som står för previous frame. Och den går bak ett steg på tidslinjen och sen stannar den. Så, snabb repetition igen. Om vi tittar på högerknappen så kopplar vi åtgärden go right till den. Och det som go right gör, det är att den får tidslinjen att hoppa framåt. Eller vi får flash-applikationen att hoppa framåt ett steg på tidslinjen. Så jag stänger ner den här. Och så provar vi den här filmen och ser vad som händer. Och nu ser vi att vi står still. Vi går alltså inte runt genom bilderna från början eftersom vi skrev det här stoppkommandot. Men när jag trycker på knapparna så ser ni att de hoppar fram och bakåt längs tidslinjen. Just nu har jag ingen funktion för att hoppa tillbaka till ruta 1 när jag trycker på högerknappen. Eller att hoppa tillbaka till slutet på tidslinjen när jag går för långt åt vänster. Men jag får ändå en helt okej funktionalitet genom att bara lägga till ett par enkla kodrader till de här knapparna.